Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Det här blir ett lite annorlunda avsnitt som ni kan se. För precis bakom mig så gömmer sig vår nya Daily Driver här på kanalen. En BMW E38 750. En fantastisk bil på många olika sätt. Och vi kommer faktiskt börja lite omvänt, så introduktionen och den mer detaljerade genomgången av själva bilen, den är redan inspelad den videon, men den kräver lite mer redigeringsarbete. Så först ska vi göra två andra saker. Och det första är en lite mindre service av bilen, bland annat byta olja. Och det andra, som kanske är det mest intressanta, det är att vi ska jobba lite med avgassystemet för att framhäva tonerna från V12. Det här vill ni verkligen inte missa. Och ni får såklart hänga med när vi genomför det projektet. Innan vi går vidare med dagens video så skulle jag vilja presentera personen som ni kommer se här främst framför kameran idag. Och det är Christian som jag bjuder in här i bild, som är ägare och grundare här till NP-däck EXP Motor, där vi befinner oss väldigt tacksamt så, och där vi ska göra de här två delarna, eller genomföra de två arbetena, främst då avgassystemet. Och jag kan väl saker till en viss del i teorin i alla fall. Christian kan det både i teorin och i praktiken, och det är en sån person som behövs för att faktiskt kunna genomföra de här typen av projekt. Och Christian, första gången jag kom in här, då skulle jag ju bara byta däck egentligen, eller skifta däck. Och det tog en liten snedvändning när vi väl konfronterades och konstaterade att det var faktiskt en V12 under huvudet på den här rackaren. Och som vanligt så reagerade jag direkt på att det här är ett unikt, ganska roligt tillfälle. Jag måste slanta in den där lilla känslan av att skulle du kunna vilja göra någon liten förändring? Och det hade du redan i tanke, så det var handen i handsken. Ja, lite så. Vi ställde nästan på plats. Ja. Och vi kikar på lite olika videos som många kanske känner igen. Exakt. Du har ju en trevlig referens till någon Merca där. Ja, exakt. Det gamla S600 från 90-talet där. Det är ju en helt otrolig maskin som får ett ljud till en F1, men går som en Polo. Men det är väldigt, väldigt häftigt i alla fall. Ljudet skapar väldigt mycket karaktär på körningen också. Ja, men låt oss se vad vi lyckas få fram här. Det blir ett väldigt intressant projekt, och ni får ju se resultatet såklart. Och som ni kan höra, det är ju mer än bara däckbyten och däckarbeten ni gör. Precis. Det är allt från lite sådana här specialprojekt, om man kommer med en intressant motor, till en allmän verkstad. Visst. Så en varm personlig rekommendation här från mig också för NP-däck och Christian. Jag lägger en länk i beskrivningen, så kan ni enkelt hitta dit ifall ni behöver hjälp med bilen helt enkelt. Christian är både kunnig, lyhörd och extremt trevlig. Så en perfekt kombination helt enkelt. Skönt att höra. Ja. Men nu sätter vi igång, tänker jag. Ja, så jag tänker för att börja med alltihopa. Sektionera upp avgassystemet så att vi kan plocka ner del för del för att se hur mycket ljud det blir. Vi har ju då precis bakom katalysatorerna en liten rörstump som vi skulle kunna sätta en skarv för att möjliggöra återställande. Så då är väl tanken att vi sätter dit, vi kapar någonstans här precis efter katten bredvid lambdan, bara som inte stör varandra. Den här burken kommer troligtvis plocka ganska mycket ljud, det är det vi har läst oss till, så jag anser att vi kan sektionera upp dem där en aning. Men vi börjar med att göra samma sak här bak då. Vi tar en snitt ungefär här någonstans mitt i, lättåtkomligt, för att då underlätta plocka ner bakdämparna. Bara se till så att man kan få det tätt och snyggt om man nu behöver plocka ihop allt och åka. Så det är väl den första delen. Plocka ner dämpar bit för bit, så får vi se vart vi hamnar sen.
plockat fram bilen skulle jag vilja säga, om det är fel ord. Vi har kört ut bilen från verkstaden för den första dry run, om man kan kalla det så. Och Christian har som vanligt en väldigt fin och genomarbetad plan. Så hur har du tänkt här kring? Ja, min tanke var redan från start när vi började plocka loss lite dämpare att okej, det kommer antingen bli väldigt, väldigt mycket ljud eller inte så mycket ljud alls. Så självklart vill jag göra ett alternativ. För det ena eller andra kan vara tråkigt eller jobbigt i vardera ordning. Så vi har då delat upp det så att man enkelt kan demontera slutdämparna. Och det är precis vad vi gjort nu. Så nu står han rakt rör från katten i princip. Och det är antar jag det ni vill höra egentligen. Ja, så att, vi börjar med att starta bilen helt enkelt. Om nyckeln ligger i så jag hoppar in snabbt så kan ni få lyssna. Ingå här i den här lilla servicen av E38 här bakom. Jo, alla delar som vi kommer använda står faktiskt här på bordet. Och det är främst ett hederligt oljebyte som vi ska genomföra. Och det går åt en del olja kan jag säga, lite drygt 8 liter. Men det är alltid bra att ha lite extra olja ifall bilen svettas mellan bytena. Så det är därför vi har lite mer än 8 liter här på bordet. När vi ändå byter olja så passar vi även på att byta oljefilter och oljeplugg. Därutöver så tänkte vi även passa på att byta kupéfilter, och det är de som står här. Tänkte även passa på att byta luftfilter om vi hinner i videon. Och slutligen fylla på lite servoolja. För att efter ett tidigare slangbyte så tror jag att det saknas lite olja, och det hör man när man svänger. Och alla de här delarna har vi faktiskt beställt från oljemagasinet som vi kan se här på handskarna. Och det är faktiskt en samarbetspartner här till denna video. Och det var en ganska given sådan, för att jag har beställt från dem flera gånger tidigare. Och jag tycker alltid att de har väldigt bra priser, snabba leveranser och riktigt trevlig kundtjänst. Så vi är oerhört tacksamma att de sponsrar här med de här delarna. Och vi har faktiskt något extra till er tittare. För är det så att ni använder länken och koden i videobeskrivningen får ni ytterligare 10% på deras låga priser när ni lägger en beställning. Så passa på nu att fixa till er Daily Driver eller sommarbilen. Och vi kommer även visa lite senare i videon hur enkelt det är att söka på regnummer just på deras sida och få helt rätt delar till sin bil. Men nu tycker jag att vi sätter igång. Så här enkelt hittar man rätt reservdelar till sin bil på oljemagasinet.se. Man knappar in sitt regnummer, beundrar specen på sin bil i några sekunder och därefter kan man se både modellspecifik motorolja och andra reservdelar som passar. För som ni kan se så är det så mycket mer än bara motorolja som man kan köpa på oljemagasinet. Hur bra som helst! All right. Motorn fortfarande varm. Vi börjar med att lätta på lite oljelock. Alltid bra att hålla koll på att du har rätt delar och rätt verktyg framme. Kolla så att allting faktiskt tillhör bilen. Så vi kör igång. Vi lyfter upp. Så där. Tömmer vi ur oljan. Alltid bra att känna i oljan. Vi har någon liten och plan i några spår. Så, sista dropparna är på väg ut. Jag drar precis så att det känns att den sitter och lite till. Sen tillbaks med underskyddet. Ja, då var det dags för oljefiltret. Trycker upp lite för att minska spill och kladd. Alltid en bra idé att gå igenom och kolla lite extra. Att det är inte några sprickor. Det är ändå trots allt en plastkopp som filtret sitter i. Så
Så man inspekterar tills att det inte har några sprickor eller läckage. Ja, bra att börja med att kolla att man har fått rätt delar. Att de ser likadana ut. Det ser schysst ut. Vi har kontrollerat själva plastkoppen. Inga sprickor, inga läckage. Däremot får man inte glömma bort att byta den lilla packningen som följer med här. Så, filtret sätter i direkt i botten. Återmonterar tillbaka i bilen. Men där är också en ganska viktig detalj. Kan alltid vara bra att förfylla en liten skvätt i själva filterhuset. Inte för mycket, bara en liten skvätt så att den kommer upp ungefär halvvägs upp i huset. Handrör först och sen avsluta med en liten lätt handpålägg. Så. Bra, dags för olja då. Ja, då har vi fyllt på oljan. Nu är det dags för en liten start. Ligger ungefär 7 liter i nu och cirka en halv liter i koppen här då. Så vi kör en liten start och så kollar vi vart nivån står på stickan. Så där. Efter en snabb uppstart så ska vi nu kolla stickan. Se vart vi är någonstans. Och ligger precis längst ner på stickan. Så ungefär halv liter till en liter till cirka. Så är vi nog framme i mål. Så där har vi fyllt på en dryg halv liter till en liter. Och då har vi nivån precis strax under övre linjen. Och jag gillar gärna ha nivån någonstans här precis strax under strecket. Du kan ha det någonstans mellan övre och lägre strecket såklart. Men om det nu skulle vara så att motorn konsumerar lite olja så hade det varit väldigt bra att ha en rörelsereserv uppåt. Så vi lägger den precis strax under övre. Så har du luftfilter och p-filter kvar. Bra inspektera, såg inte förfärligt ut. Så brukar jag alltid blåsa lite luft i banan. Givetvis kontrollera så att filtret är likadant. Monterar tillbaka det. Ser vi givetvis till att den tätar hela vägen runt, ligger i nivå. Och så gör vi samma sak på andra sidan. Så, då har vi bara p-filterna kvar. Sitter här bakom. Så inte förfärligt ut de heller. Men det är lika bra att byta när vi ändå är här. Klart tar vi samma sak på andra sidan. Så jag har hällt in en liten skvätt servolja och ser till bara så att nivån ser schysst ut så sätter vi upp allting igen.